Tjenare! Nu är jag tillbaka. Idag tänkte jag att vi skulle torka lite tomatpuré. Det är bra att ha när man ska ut på vandring och vill krydda upp sin mat. Framförallt när man gör köttfärssås till exempel eller något liknande. Så att tomatpuré blir det idag. Det blir nog ingen lång video, men jag ska försöka göra det så tydligt som möjligt så att alla förstår. Och så vill jag passa på att tacka alla fina kommentarer från förra filmen. Det var jättetrevligt. Superbra. Ja, då kör vi igång då. Som vanligt har vi ju våran tork då. En vanlig, billig, enkel sån här tork. Den är köpt på Net&Net tror jag det var. 299, 300 spänn någonting. Inga konstigheter alls. Och så tar jag då såna här vanliga smörpapper eller bakplåtspapper. Så jag klippt till dem så att de passar här i då. Och så har jag lämnat ett hål i mitten. För det är ju hål i de här racken. Nu har jag ju mitt special här som jag har köpt där. Det är ju hål här i de här racken så att tänkte det så att luftflödet blir lite bättre då, va? Nu tar vi lite vanlig tomatpuré från ett valfritt märke. Då brer vi ut det på ett lager på pappret bara. Oj, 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 det blir lite grisigt här. Så det är någonting. Man vill ju inte ha för tjocka lager heller. Det ska ju torka ur. Så. Så drar vi på den på full styrka. Så. Ja, då går jag och gör något annat så länge. Så syns vi imorgon när det här har torkat. Det går ju fort för er, det är ungefär så här. Ja, god morgon på er. Då var det en ny dag. Då ska vi se här. Vi stänger av den här rackabajsan. Så får vi det lite tystare. Klockan var runt 4 igår. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det är 6 plus 11. Det blir 17 timmar har den gått då. Ja, nästan 11. Så att det är bra. Men jag hade ju hoppats på att det skulle bli som ett pulver. Men god morgon, Abbe. Det blir typ som bifjölke typ. Ja, fast detta är tomatpuré vi har torkat. Så vi ska ha till våran köttfärssås och våran lasagne. Och när vi, vart ska vi? Kebnekaise. Ah, härligt. Abbe har precis vaknat. Han hörde att jag höll på här i min lilla studio. Och sprang han upp. Ja, men det blev liksom så här då. Vi ska lägga det locket åt sidan. Då blev det liksom inte så stenhårt utan det är lite mjukt, lite läderaktigt. Ja,
Ja, det var ju lättare sagt än gjort att få loss där då. Kanske gick lite för länge i alla fall. Det var det här jag hade velat ha, så det hade blivit det här smuliga som är här. Ja, det kommer ta en liten stund att pilla loss det här. Annars kan jag smaka på det. Smak tomat. Ja, det är det. Det är ju nästan till bara tomat. Jag vet inte vad de har för tillsatser i. Ja, men i alla fall. Jag kommer att pilla loss det här, så återkommer jag när pappret är borta. Så syns vi om en liten stund igen här. Ja, jag klipper här så slipper ni se det. Så där. En kvart 20 minuter senare. Ja, jag måste stänga takfläkten med för den surrar. Eller takluckan för den surrar ifrån fläkten. Så det blev behagligare. Jag var tvungen att öppna. Det blev så... det blev så varmt när man stod här. Så här blev det i alla fall. Nu kan vi mosa ner det som jag det går. Det är inte... Vissa bitar är riktigt torra och goda som jag ville ha dem. Men det här blir lika bra det. Men man kunde lagt på tunnare lager. Och vad heter det? Ja, så hade det blivit... Ja, så hade de blivit mycket, mycket torrare. Då kunde man köra dem i morten. Och vad heter det? Och så kan man mortla dem då så det blir ett bra pulver utav det. Men det går lika bra med bitar så här. De löser upp sig i varmvattnet sen. Ta upp de största bitarna här så kan vi hacka ner dem lite. Jag kommer att sprätta hela rummet, ja. Vi får gå nöjda med det. Det blir jättebra. Det går ju att laga mat på det här. Det är ju inga konstigheter. Så har vi nog samlat upp de mest värdefulla bitarna. Det är tomat överallt. Då tar vi en sippåse. Då är den helt fint. Ha större sippåse. Slipper det hamna på golvet. Alltihopa. Så. Nu ska vi se här. Vad vi fick ut. Det var ju 360 gram enligt etiketten på burken. Och nu är vi på. Ja. 106 gram. Minus påsen då. Eller 6, 7, 8, 10 gram. Och. Ja, och så har vi ju förlorat lite. Det har fastnat lite på papperna och vi har tappat lite. Så. Man kan säga att det är ungefär en tredjedel. Så om man till exempel sitt recept... Det är så här man gör. Jag har fått en fråga på det här. Hur vet du hur mycket du ska ha av allting? Jo, men då är det så. Ska man ha en matsked? Men då vet jag ju att en matsked av detta nu, det blir ju för mycket. Så jag får ta en tredjedels matsked. Kanske en tesked då ungefär. Det är så jag gör recepten. Och så fick jag en annan fråga... Vid ett annat tillfälle, när jag torkade beef jerky eller vad det var. Flyttar du omkring de här? Jo, det gör jag. Då gör jag så. Så kanske jag tar den mittersta och stoppar ner. Och sen tar jag en av de övre och så här. Och så gör man...
tvärtom nästa gång liksom. Så att man varvar dem lite så att, för värmen kommer ju underifrån, men sen är det, det strömmar ju igenom och så, så att, ja, det är inga konstigheter. Men i alla fall idag har vi gjort torkad tomatpuré. Det är perfekt att ha till våra rätter här. Som jag sa till Abbe förut när han var här. Kan vi ha till lasagnen och köttfärssåsen. Och... perfekt. Ibland det är svårt att få tag i de här när man köper de här tomatpulvret som jag har visat att jag brukar använda. Ibland finns inte det att få tag i och det är jättesvårt. Så det är ju gött att kunna göra så här. Det räcker i alla fall till ja, rätt många maträtter faktiskt. Så, det var väl allt för idag. Då vet ni att det går att torka tomatpurén. Så ni kan göra goda maträtter. Tackar vi för idag. Ha det bra. Syns vi i nästa film. Hej, hej.